Du är nog kanske den andra journalisten som överhuvudtaget har fått komma hit. Är det? Vilken är det då? Ja, nej det vet jag inte men... Nu står vi på en balkong här i Vällingby. Ja, det gör vi. Jag har precis börjat röka ju. Det är sant. Du började röka i vuxen ålder. Ja. Ja, jag gjorde det. Jag blev så trött på att det var så jävla... Nej, det är inget bra med rökning. Man får inte röka någonstans. Ja, men då får jag tänka att jag får ta en för laget och börja. Vilken sjuk grej att börja röka på trots alltså. Du tänker inte att det är farligt och så? Eller vad tänker du? Är du destruktiv? Nej, men jag tänker att det inte är så noga liksom. Folk som är så, det är så hetsigt det där, man ska leva sunt och man ska väl leva kul, tänker jag. Liksom. Sen gör det inte så mycket om man dör några år tidigare. Det kommer med all modern sjukvård som finns, oavsett vad som händer, lär man ju bli 70. Det räcker för dig? Ja, så känns det just nu i alla fall. Sen kanske jag ändrar mig när jag är 69, men just nu känns det som att 70 är mer än väl. Det är inte så är det gott eller vad? Ja, nu är det ju det. I början tog det ju emot lite, men det gick det med. Mm.